Jevtusjenko lägger alltså alla hörnor. Titta här. Den här går i mål från hörnläggaren via ett öjsben och AIK leder med 1-0. Man kan alltså säga att jubileumsmålet, AIKs 2500 i allsvenskan. Tappade Djurgården mittfältet. AIK-hörna utav Jevtusjenko. Almgren ut till Gary Sundgren som slår bollen på en klackande Björn Kindlund. 1-0 till AIK i den 68:e matchminuten. Jevtusjenko-hörna, Almgren. Nordin, Sundgren i samarbete. Jevtusjenko, Simpson och Gary Sundgren. 3-2 till AIK. En omskolad anfallare som blivit back slår till. Gary Sundgren, Karl fyller år idag dessutom. Snacka om att ge sig själv en fin födelsedagspresent. AIK spel för AIK frispark. Skytten heter Pascal Simpson. Hans fjärde mål. 1-0 till AIK. Ja, han är imponerande med sin teknik, både med vänster och höger fot. I det här läget så använder han vänster fot och vrider runt muren. Mellan benen faktiskt på Anders Jönsson här. Sven Anderssons vänstra hörn. 1-0 i halvtid. Tjeckerna nöjer sig inte, tar ledningen ytterligare en gång med 2-1. Men kvittering genom Gary Sundgren och AIK till andra omgången. 0-1. 0 efter första halvlek skulle bli 1-1 omedelbart i den andra. Förarbete av Dick Liebman och Pascal Simpson. Och så en underbar chip av Christer Nordin. Som verkar vara en mästare på att göra coola mål. AIKs finska back, Jarmo Sastamoin. Vänsterkanten. Ciardi sätter fart. Och inlägget når Christer Nordin som slår in 1-0 till AIK. Så här såg det ut i AIK-klackens ögon. Christer Nordin. Svår boll från Mjällby mot Liedman. Som gör det där skickligt, härligt. Pascal Simpson, får vi skottläget då? Ja då! Åh! Vilket vackert mål! Och det var Dick Liedmans nedtagning här som skapade den här chansen till Pascal Simpson. Som nickade förbi en Barcelona-spelare och hittade bort krysset. Helt chanslös är Victor Bahia. Ja, det var ju fantastiskt. Mycket roligt. Mycket, mycket roligt för AIK och för Pascal Simpson att göra ett så underbart mål. Kontinuiteten, om man kan säga så, i AIK, har spelat AIK sedan barnsben. Oj, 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 oj! Ja, det där måste ju vara årets mål. Det kommer från ingenstans. Det är Rubart som slår en bicikletas rakt upp i nättaket. Inlägg av Andreas Andersson. Och vi satt och pratade om annat, så vi tänkte, här kan väl inte hända någonting. Helt otroligt, vilket mål, Mats Rubart. Bra anfall igen av AIK. Låter vi komma runt på kanten och in.
Nu då! Och vilket jättemål av AIK! Det är ju så vackert, Christer Nordin med en bicykleta! Dra på Trisser, oj, oj, oj! Ja, det där är ett riktigt, riktigt drömmål av Christer Nordin här. Svante Samuelsson är en som kommer upp och nickar in den här bollen. Oerhört viktig, som vi sa tidigare, de här duellerna. Christer Nordin som har bra klipp i högerfoten. Han drar till där och gör mål! Det är fräckt och det är påpassligt. Ja, mycket jobb gjort av Christer Nordin, men mycket slarvigt utav Hammarby. Dels försvarsspelarna men också målvakten också inte var beredd på att någonting sånt här kan hända. Det måste man alltid vara förberedd på. Väldigt fint gjort av Christer Nordin. Han har ju som du sa ett bra tillslag också. Med sig duell Midway. Fint in till Ishizaki som provar skott och det är bra skott! Vilket mål av Stefan Ishizaki! Vilket mål! Ja, det var något av det ruggigaste vi sett i Allsvenskan i år. Välkommen tillbaka till Allsvenskan! Lätt hänt när man börjar tänka lite för mycket istället för att bara spela på känsla. Samuelsson. Hoch. Ja, det är bra. Oh, vilken fin klack, Kärnström 2-0. Ser ni klackframspelningen därifrån Andreas Eriksson? Daniel Kärnström 2-0. Det är fantastiskt bra gjort av Andreas Eriksson. Den klacken där, det är stor konst i den faktiskt. Och uppfattar man har en spelare med sig där. Det är den som skapar hela friläget. Här kommer inlägget. Här vet han om man har en spelare, klackar tillbaka. Variant. Ja, det är strålande Figueiredo. Vilken prestation! Det är hur bra som helst. Och det är Derek Boateng, matchens stora lirare, som gör det. Med tunneln och med ett oerhört rappt skott. Det var massor av folk där, så jag förstår nästan inte hur målet kunde komma fram. Och så kommer in folk som ska ge sig på domaren. Från Djurgårdsklacken och den där killen ska de ta om hand. Och så är det Ekström som tar för god tid på sig. Hemjobbar Rubart, minns han. Och så Mendes som offrar sig. Och så sätter Figueiredo fart mot Håkan Malmström. Figueiredo mot Malmström. Vid bortre stolpen finns Hulsker. Men det är fortfarande Figueiredo. Han kommer runt och så spelar han bollen. Ja, i mål! Han vilket mål! Lyfter bollen! Ett cirkusnummer av Wilton Figueiredo. Vilket mål! Det görs bara snygga mål i Allsvenskan nu för tiden. Ja, det är riktigt, riktigt snyggt. Framförallt efter en lång... Ortiz. Öskan. Utanför springer Marcus Jonsson. Oj, vilket mål! Vilket highlights-mål av Gabriel Öskan. Vad skönt för honom. Den som skadedrabbade Gabriel Öskan får göra sitt första allsvenska mål för säsongen. Och vilken pärla, Peter! Ja, fantastiskt. En yttersida i bortre krysset. Passning som visar för fötterna på Railaxo. Ortiz till Kärnström. Som vet vad det här med derbyn betyder. Han har spelat AIK sedan 99. Obolo! Det är mål! Det är mål, Jens! Det är mål! Det är tyst för oss. Där. Bollen går i mål från det avståndet. Fullständigt makalöst passa Ivan Obolo avslutar med. Han gjorde ett jättemål mot AIK mot Bromma pojkarna på skott i det förra derbyt. Nu skjuter han igen, men vi måste se reprisen innan vi säger någonting om padden. På stopptid av första halvlek var det dags för Mutumba igen att visa prov på sitt fina spelsinne. Från sin vänsterkant hittar han Dooley Johnson snett inåt bakåt. Och Johnson gör ett riktigt klassmål rakt upp i krysset utan chans för Peter Vasto i Kalvan-målet. När det väl lossnade för AIK lossnade det ordentligt med två vackra mål inom loppet av en halvlek. Dessutom på borta gräs mot tippade topplaget Kalmar. Ut som direkt att
Man vrider lite på mittfältet här. Ska Kota komma till det. Zetterberg, Gora skjuter! I mål! Oj, vi har sett kanske årets mål i svensk fotboll. Vilket mål! Ja, vilket mål. Och precis när IFK Göteborg har gjort ett byte, man omformerar om backar, så är ju AIK högre och... Titta! Oj! Alexander Milosevic med 2012 års vackraste fotbollsmål i Allsvenskan, det lovar jag. Vilken dojan! Kastas i skottlinjen. Här kan det komma mer. Motumba. Martin Motumba. Tjusigt. Och så det där avsätter! Det är ett sånt drömmål! Det är ett sånt drömmål av Kennedy Kvarnanike. Så att det finns inte. Blir det årets mål? AIK 3-2. Kennedy Kvarnanike. Han som var petad av Djurgården. Och som avgjorde förra matchen. Och som nu gör ett sanslöst drömmål. På Friends Arena så är det hemmalaget AIK med en man mer som tar ledningen. Baoui är det som lyfter in ett inlägg, nickas undan av Sadiko. Och här, Celso Borges! Oj, vilket mål! AIK efter 44 minuter spel på Friends Arena. Är det borta mot Häcken med mål gånger två. Och här kommer det tredje och det är makalöst vackert. Mottaget lugnt och fint. Låter bollen komma ner på lämplig höjd. Får en perfekt. Här är Bahoui. Bra mottagning. Och så skjuter han i mål! Ett drömmål av Bahoui! Vad är det för träff han får? Som AIK har saknat Nabil Bahoui. 1-0 på straff. 2-1. Ja, det är renare om att konstnumret av Nabil Bahoui. Men titta här. En lite fuskande. Så de har trångt i mitten och är jätteöjter på kanterna. AIK här belönar varandra med passningar. Och det där är från Lobasi! Otroligt snyggt! Han vänder ut och in på Norrköpings försvaret. Så det blir soprent för 4-0. Den kommer lite senare och går via Blomberg istället. Blomberg ut mot Sundgren som ofta är spelbar. Sundgren testar på skott och det är mål! Daniel Sundgren gör 6-1 till AIK. Så har jag 6-1. Nära Kristoffer Olsson får den där bollen. Lindqvist kan lyfta in många AIK-are där borta. Och titta vilket skott! I mål! Herregud! Så där presenterar man sig i AIK-tröjan. Stefan Silva! Mot Goitom. Nej, men titta Erik! Ja, men va? Det är bara att lyfta på hatten och titta. Och tack för underhållningen. Va? Han har en motståndare i ryggen. Ta ner bollen och låtsas som att vadå? Det gör väl ingenting. Och så smack! Pang, boom, switch, han har 4 mål. Han är ju så bra. Och vilken utdelning. Ja, skön. Titta, först här, börja med den här rensningen av Granle. Och sen tar Sebastian Larsson ner. Med frilägg nu framåt. Backlinjen faller. Och läge för Abraham och läge här för Asani kanske. Man kan lägga bollen till rätta lite snabbare. Det kan han ju! Asani skickar in 2-0 för AIK i den 92:a minuten.
Och det där var snacket när värvningen blev av för Asani. Den där vänsterfoten, den kommer ni få se en del av i vår. Vi har fått vänta ganska många månader, men där fick vi se den.